Du lyssnar på Rörelserevolutionen med Grim Järnud och Tom Englen från Change the Game. Hej och välkomna tillbaka till Rörelserevolutionen. Idag har vi med oss Ingrid Sandström som gäst i studion. Och henne hade vi förmånen att lära känna redan 2021 inom ramarna för ett utvecklingsprogram för nyskapare där hon medverkade i egenskap av sin yrkesroll som danspedagog på Midgårdsskolan i Umeå. Sedan dess så har vi haft förmånen att få hjälp med Ingr äh, av Ingrid med att göra olika aktiviteter i samband med evenemang, bland annat invigningen av Mötesplats Stöcke. Och det ska vi prata mer om alldeles strax. Så varmt välkommen hit Ingrid. Ja, men tack. Så mm. Kul att ha det här. Ja men kul att vara här. Mm. Först lite grann om utvecklingsprogrammet som Grim nämnde. Som ni, det var där vi lärde känna varandra när ni var med i det. Mm. Utvecklingsbranschen för nyskap. Hur fick ni nyss på det? Och vad var det i det som, som väckte er nyfikenhet? Ja, jag var tvungen att fundera. Jag fick den frågan tidigare av Grim. Och eh, det var min kollega Sari eh, som hade hört talas om det som presenterade för hela dansämneslaget, vi är ju tre danslärare på Midgårdsskolans dansprogram. Och, eh, om jag minns rätt så tror jag att det som tilltalade oss var att det kändes som någonting vi kunde göra eh, samtidigt, men med lite olika parallella spår. Och att det skulle kunna vara som en fortbildningsmöjlighet där vi också kopplade till vår praktik direkt så. Jag gillade att, att jag var på den här första, det var någon digital uppstartsinformationsträff. Att det kändes som att det var, skulle vara undersökande och liksom processfokus. Och det tilltalade mig att det gick som att forma det utifrån den verksamhet jag jobbar i. Ja, just det. Och hela utvecklingsprogrammet handlar om att olika tidigare adoptörer som var nyfikna på det här synsättet som fyskelitteracy erbjuder, då skulle få stöttning och läsa lite mer om det och också utbyta saker och mm. ting med varandra. Men det var det speciellt i den här synen på rörelse som fyskelitteracy står för som ni var extra nyfikna på inledningsvis? Ja, men jag visste ju nästan ingenting. Jag tror Säri hade läst på ganska mycket och mm. jag vet väl fortfarande inte om jag liksom ha stenkoll på det men jag har min tolkning av det i alla fall. Ja. Eh, men jag tilltalades dels att det var som ganska enkelt paketerat, att det var som en värdegrund som både såg på samhälle, människa, individ, individ rörelse ur ett liksom bredare perspektiv som tilltalar mig eh, och som eh, jag kunde som relatera till utifrån alla ungdomar som jag har träffat i alla år. Jag tänker innan vi kom in på mm. vad det var ni gjorde för anpassningar eller vad ni fick för nya idéer i det programmet utifrån fysik- och perspektivet Om vi tittar på rent traditionellt. Vad är det som karaktäriserar sättet att undervisa i dans? Det vanemässiga sättet. Mm. Det beror ju naturligtvis på vilken, vilken dans ja. vi pratar om. Var någonstans i världen och vilken dansform. Mm. Men om man tittar på den typen av dans som jag jobbar med, scenisk dans, västerländsk dans, tradition, så finns det ju en mästarlärartradition. lärartradition Där traditionen har varit att läraren står på något sätt för kunskapen <laughs> mm. där läraren utför rörelser som sen imiteras replikeras av en grupp individer. Men det har ju hänt jättemycket inom dansforskning och utbildning. Så man kan väl säga att det är mer och mer elevens eget ansvarstagande, en dialog, mm. mer fokus på relation, Improvisation, eget skapande. Elever uppmanas mer att använda och utforska sin egen konstnärlighet och sin egen kreativitet. Så att det har förändrats väldigt mycket. Mm. Men, men det finns som en mästarlärar... Alltså mästarlärartradition i grunden. Just det. Mm. Så I det här utvecklingsprogrammet så är det en generellt sett en, en del som man kan jobba med, det är att mm. titta på hur förenligt det är det att mm. jobba med det här perspektivet i sin verksamhet. Och vad skulle du säga främst gör att det känns kompatibelt och förenligt med, med de, både värderingen men de mål ni har i, i, ett, i ett undervisning med dans på IK-skolan? Ja men jag, jag minns nu, när vi kikade på liksom, de här RIK plus 1, och coachkorten och allting så kändes det som att det var check, check, check. Mm. Att vi jobbar ju med grupper, så att det ingår ju att man måste jobba med liksom samarbete, relation och att det är viktigt. Vi jobbar med kreativa inslag och moment. Så också det här med medbestämmandet och sen också det här med att det ska vara en allsidig rörelseträning. Mm dans är ju en allsidig rörelseträning. Och sen så jobbar ju vi på dansprogrammet, vi har ju en treårig utbildning, så det handlar ju också om att få en progression. En, både en progression i gruppen, men också en individuell progression för varje elev. Så det kändes som att när, när, när ni presenterade liksom era modeller så, så var det som check, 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 check. Mm, Ingrid nämnde RIK plus 1. Vi kanske ska nämna det lite ja. kort. Det är ju som en, en basversion av riktlinjer som vi har snappat upp och översatt på svenska kring hur man kan använda fyskolitteracy i praktiken. Vilka mm. riktlinjer kan man använda när man leder och utvecklar aktivitet? Kan du berätta lite grann, om det här akronymet RIK plus 1? Ja, såklart. Vi använder R för rörelsebank. Man försöker skapa eh, möjligheter att prova på olika typer av utmaningar i olika typer av miljöer jämfört med att jämta över på samma sak. Och sen så kommer I för innovation att man får en möjlighet att välja egna lösningar och tillvägagångssätt som passar den utifrån sina intressen och utifrån sin färdighetsnivå. Och det kan också kontrasteras till att man egentligen blir tillsagd precis vad man ska göra om man ska göra en relativ jämförelse. Och K för kontakt betyder rörelse tillsammans och mycket interaktionsmöjligheter. Och det kan ju jämföras med att man löser alla uppgifter enskilt och för sig själv. Så plus ett, att man stegvis addera komplexitet och en högre utmaningsnivå jämfört med att det finns en lösning som ska passa alla jämnt. Det var roligt att höra att de har känt som att det var användbart för er, mm. både för att validera och förklara världen som redan finns mm. och ibland hitta utvecklingsmöjligheter, mm. Små saker man kan skruva på för att det ska bli ännu bättre. Mm. Kan du ge några exempel på vad det har inneburit rent konkret? Finns det någon sån story? Ja, men... Jag tror, alltså det, när jag pratade med Frida, min andra kollega här innan, så sa ju hon att, mm. att lite det du säger, att många av de övningar eller verktyg som vi använder, ibland kunde det ju vara som ett kvitto på att men det här är vettigt. Mm. Och ibland kunde det just eh, vara bara att man modifierar det lite. Jag tog ju fasta ganska mycket på det med åskådareffekten som ni lyfte. Mm vad är det som gör att eh, människor i en danssal kan uppleva sig hemmade? Mm. En stor sån faktor kan ju vara känslan av att jag på något sätt exponerar mig själv mm. för andra. Eh, och hur kan vi modifiera övningar och jobba mot de mål vi har eh, genom att kanske bryta ner det lite, ta det ta det lite mer successivt, mm. men ändå jobba med det vi ska. Så att det Förändringar i rummet eller bara att bryta ner övningar så att, man, så att eleverna gradvis får ta sig dit. Ja, precis. Jag kan relatera det där jättemycket till ett eget rörelseintresse som jag har, som är kampsportsträning. Mm. Och en jättecentral del i vår sport är att man är nära varandra och att man tar och drar i varandra. Mm. Och det är ju långt ifrån alla bekväma med från början när man kommer för första gången på mattan. Så då behöver vi ha planer för att man stegvis får möjlighet att vänja sig vid. Mm. Och i olika gruppkonstellationer till exempel. Ibland parvis eller i mindre grupper och alla ihop. Och jag föreställer mig att det måste vara på samma sätt med åskådareffekten för dansare. Mm att det är en så himla självklar del. Det mm. kanske jämt är så. Alltså. Nej, det är väl inte jämnt så att man till slut ska visa upp vad man har lärt sig. Att det liksom finns någon mål om uppvisning eller att man behöver få chans och stegvis sig vid att mm. röra på sin andra andra titta på. Mm. Eh, och verkligen som pedagog då, eller som ledare i de rörelsesammanhangen, att man tar det på allvar. Att, mm. Men vad jag gör jag egentligen nu för antaganden om alla utövares mm. förkunskaper? Mm. <laughs> om att de är bekväma med att röra på sin andra andra titta på. Kanske inte. Mm. Hur kan jag rusta dem med sådana förmågor? Men hur skulle en sån progression kunna se ut? Vad har du provat? Eller dina kollegor Sari och Frida, om ni har någon gemensamma uh, nej men, knep? Ett, uh, en grej som jag fortfarande, som jag hade börjat med lite innan projektet, uh, som, ganska enkel, det är liksom ingen, <laughs> ingen superavancerad eller helt nytänkande grej kanske, men det var, uh, jag hade kikat lite grann på så här cirkusträning, mm. jobbar cirkusartister när de ska öva tekniska moment. Jag undervisar bland annat en kurs som heter dansteknik. Och då är det ju också tekniska moment där eleverna kan ha olika förkunskaper, eh, olika tilltro till sina mm. förkunskaper och det man tror sig kunna lära sig. Eh, och om man då tänker sig att ett mer traditionellt upplägg kanske skulle varit att ja, nu jobbar vi med piruetter över golvet, jag visar, vi gör tillsammans, sen gör man tre och tre över diagonalen. Um, um, och du har två chanser på det <laughs> Höger, vänster, kanske höger, vänster igen. Mm. Um, att, då har jag byggt, byggt upp som, um, zoner i rummet där man jobbar med um, kanske förövningar. Men där det finns flera olika alternativ. Um, för piruetter, ibland kan det ha varit material med för att liksom aktivera eller hitta viss muskulatur eller mm. eh, det kan vara både övningar som är stillastående eller övningar som faktiskt är i förflyttning men att, och du kanske jobbar parallellt med en eller två kompisar i samma station mm. eh, där man helt enkelt väljer och där jag har möjlighet att gå runt de har möjlighet att vinka eh, man har möjlighet att utmana och säga det ser ut som att har du testat vad skulle hända om du gör det där ute på golvet? Så. Och sen kanske vi gör det <laughs> över golvet och så småningom är målet att vi gör det flera på en diagonal. Mm. Så, så att, att man har fått öva på tekniska moment, upptäcka var är jag i min progression, vad vill jag? Eh, ofta går de igång ganska mycket och bli som vetgiriga och, mm. och, och man ser att någon kanske får upp modet att testa fler varv i en piruett. Som man kanske inte hade vågat göra om man visste att nu tittar alla på mig i ledet. Så, så. Så för den som inte är riktigt initierad hur mm. du, det här med diagonal i dans kan du ja, bara förklara. Ja men det är ju det. en diagonal i rummet, ja. alltså från hörn till hörn. Man är ett led efter varandra så när man gör så tittar i princip alla andra på en när jag ja. gör min diagonal. Och anledningen till att man använder diagonaler det är ju för att det är oftast den längsta vägen mm. i ett rum. Mm. Så när man vill liksom färdas och ha lite ja. väg, <laughs> ja. då är det diagonaler. Sådär. Mm. Okej, ja, jag kan föreställa mig att mm. det finns en risk där för att det uppstår en ganska jobbig situation. Absolut. Om man hamnar ensam i mitten och är på väg över diagonalen medan kompisarna står och väntar. Mm. Och jag vet inte hur stora grupperna är, mm. men det kan ju säkert vara att mm. tiotal personer. Som mm. Man känner ögonen bränna i nacken. Att nu, mm. nu är jag i spotlight. Och, ja. Mm. Ja, men det som jag upptäckt där det är ju att man kommer åt det som jag egentligen vill om jag vill att det är en teknisk färdighet vi ska fila på om jag vill att alla ska utvecklas utifrån sin egna liksom, närmsta utvecklingsplatå liksom, då kommer vi, eh, vi kommer snabbare dit Just det. Eh, och tryggare Men... dit och roligare dit <laughs> Så. Mm. ja precis och Att skapa den här trygga lärmiljön mm. är ju så viktigt. och Inte minst om man ska öva på någonting nytt eller träffa mm. människor för första gången. Mm. Att man ju då beaktar mm. den här åskådareffekten och i vilken grad den förekommer mm. såklart. Men jag tycker också att vi ska inte vara för hårda. För till slut så måste det vara önskvärt att mm. alla är bekväma med att röra på sig mm. framför andra och med mm. andra. Det måste ju vara det slutgiltiga målet. och Då kan man ju använda den här diagonalen som ett verktyg för mm. att liksom öka mm den upplevda pressen kanske för, för en utövare, mm. för en dansare såklart. Sen var det ju jätteanvändbart också tänker jag att jag eh, fick många tankar kring tid. Mm. Eh, det där eh, som ett tips från dig Grim där att, eh, att också kanske starta eh, i, i grupper som är nya eller grupper där man känner här behöver jag känna in lite att starta med ganska enkla korta övningar. Okay. Eh, det, så det tiden, alltså när passade att jobba ganska snabbt med saker, gå vidare. Att inte göra en så stor grej av det, känna på. Eh, och tid också i relation till, nu ska vi lära oss den här koreografin. Eh, hur lång tid behöver vi? Så. Och sen var det också tid, nu kommer jag inte jag vad hon hette, hon som hade jobbat med något forskningsprojekt, dans eller cirkus, det var en av föreläsningarna på förra årets konferens, då tror jag hon sa också det med tiden, att, att, att ha tålamod, att låta eleverna successivt bli bekväma. Mm. med någonting. Så tid var också någonting som jag ja. som tänkt mycket kring. Ja, det kan ju verkligen vara en, en begränsning som man mm. justerar för att öka eller minska mm. Utmaningsnivån. Mm. Det Här har ni 30 sekunder på er att fixa jämfört med 5 minuter. Mm. Och sådär. Ja. Såklart kan man använda det som ett annat reglage mm. på samma sätt som åskådareffekten. Ja. De här anpassningarna är då har gjort eh, tack vare det här Ja, synsättet som ni anammar. Mm. Hur har det tagits emot liksom bland eleverna? Har ni kunnat märka någon skillnad? Och på vilket sätt? Ja, när vi höll på med projektet då kan, då kan jag tänka mig att de kanske märkte att vi började svänga oss med någon terminologi. Alltså nu har de varit på någon kurs eller sådär. Eller, <laughs> ja. eller att det kanske var någon övning som vi alla testade på. Men ehm, jag tror inte att de har Alltså vi bedriver ju dansundervisning fortfarande. Och har ju, det är ju inte, helt, det är inte, något, det är inte så att vi har liksom börjat göra något helt annat. Ehm, utan vi modifierar det ju bara. Så jag är inte säker på att de märker det. Däremot till exempelvis det här med teknikstationer eller sådär. Mm. Det frågar de ju efter. Om jag, om jag ger dem input så säger ja, hur vill ni jobba? Det, har ni några önskemål? Ja, men vi vill jobba mer med det här. Och jag tror det är för att man känner att det, att det är givande och roligt. De märker nog av det, men de vet nog inte kanske vad det är färgat av. Nej, okej. Okay. Mm. Ja, men toppen. Men som vi nämnde här i inledningen av avsnittet så var du med och hjälpte oss att både planera och sen genomföra en aktivitet i samband med invigningen av Mötesplats Stöcke. Mm. Och då så använde vi sådana här färgglada jongleringskalar som utövarna blev uppmuntrade att måla olika typer av former och figurer i luften med bland annat. Och jag tycker att det låg något så fint där om man funderar på de underliggande principerna. att Varför det där blev så lyckat, att vi ju då lyckades uppmuntra dem att ha ett uppgiftsfokus utanför sig själva mm. jämfört med att man har ett kanske mer fokus riktat inåt i kroppen och hur det känns och hur mm. man synkroniserar rörelser i olika kroppsdelar. Så fick man tänka på vart är sjalen och vart ska mm. den här näst och vad målar den för form i luften. Så det tycker jag är ett sånt här knep som man kan hitta som ju jag tror bidrog till att det blev en positiv upplevelse för många även om de inte har dansat så mycket innan. Kan du ge några andra exempel på vilken typ av knep som kan öka chanserna för att, för att danska ska bli en positiv upplevelse? Om det är någon som, som inte har dansat så mycket förut. Mm. För, för du har ju berättat mycket utifrån eleverna på Midgårdsskolan. Men om man mm. tänker att det är i något annat sammanhang. Jag, men, jag vill verkligen slå ett slag för någon slags material. Okay. Var, alltså det, eh, det tycker jag är helt oslagbart. Eh, varje gång man på något sätt placerar fokuset utanför, mm. eh, men uppgiften ändå får dig att röra dig, eh, så blir det mindre motstånd. Eh, vi hade ju till exempelvis skolbesöksvecka, mm. och vi hade smågrupper som kom, jag tror att det var över 200 grundskoleelever som kom, alla har dansat mm. under sina tio minuters besök hos mig. Jaha. Eh, och det, då var det liksom material. Mm. Eh, så det tänker jag att det, det är supereffektivt. Ja. Eh. Men kan du inte berätta lite mer? Eller vad mm. var det de fick prova på då? Och vad använde ni för material? Då, då gjorde vi faktiskt eh, ganska rakt av den här övningen som Ashley delade med sig av. Jaha. Den hette Cross Close Open. Just det, ja. eh, och som är en, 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 det blir som en programmeringskod för dans mm. eller rörelse. Eh, där eh, armar eller ben utför eh, någon av de här Cross Open eller Close. Vi mm. kan ju nämna Inge, att mm. Ashley, för tittarna lyssnar, det är mm. Ashley Powell som ja. jobbar för kanadenska Ballettskolan mm. som har utvecklade ett program som heter Sharing Dance för, för barn och olika åldersgrupper som var här mm. och visade hur de gjorde och de använt just physical literacy som en utgångspunkt för att liksom göra sin, sin mm. dansverksamhet så, så inkluderande mm. och så bra som möjligt. Uh, ja, vi kanske kan lägga någonting i avsnittsbeskrivningen, någon länk till Ja, uh, gör det. Som, som Vilka de är och vad de har gjort sådär och kanske, kanske konkret till den övningen faktiskt ja. också. För Det var också en fråga lite grann till mm. det som jag hade i bakhuvudet mm. här kopplat till, för just för att dansa, många mm. får ju lätt ångest när man känner dans. Jag mm. är en sån där, jag behöver mm. lura mig till det mm. lite grann sådär. Eh, och, och just den övningen du nämnde, det var ju ett sätt att börja med någonting innan man fattar att alltså om, om en stund kommer jag att dansa. Mm. <laughs> Har du något mer sådant exempel på hur man kan lite grann eh, på ett fint sätt lura utan att göra det bekvämt att börja med att dansa, att göra dans utan man tänker att det är dans man gör till en början. Eller, eller, ja det eller... finns ju en massa liksom, exempel tänker jag, men oftast att ge ett, en, en kort eh, rörelseutmaning som man sen successivt utvecklar. Eh, och så kanske man precis bara på slutet lägger på musik. Mm. Och så visar det sig att det där är dans. Eh, Svårt att komma, ihåg, komma på någon så här, det här är lösningen. Mm. Men jag tänker att det kan ju vara allt ifrån att eh, man ska gå i rummet ja. mm. på olika sätt. Eller eh, leda varandra på olika sätt. Eller ta sig under någonting på olika sätt. Eller över, det beror alldeles på vilken ålder det är tänker jag. Mm. Eh, med yngre barn har jag jobbat jättemycket med danskartor. Alltså kartor eh, där de får vara med och eh, göra en orienteringskarta i rummet. Eh, där de beskriver olika eh, sätt de ska färdas på i det här rummet. Det kan vara mm. att vi ska hoppa här över... På den här röda linjen ska vi hoppa över eh, diagonalen sen. Ska, men då, är det, då har vi råspringa och så får de rita symboler och genomföra den här kartan. För vuxna som har hunnit kanske ännu mer fatta uppfattning om, eller bilda sin uppfattning om sin egen mm. förmåga så kan det ju vara ytterligare lite motstånd. Men där tänker jag ju att det är ett strålande exempel den typen av övning som cross-open-close, alltså när man på något sätt kodar eller ger ett ganska tydligt konkret uppdrag. Men jag tycker att det där var en, en intressant poäng där. Liksom, I vilket stadie lägger man till musiken? Mm. <laughs> Så att jag tror att det är då som många får känslan av att men vänta nu, dansar mm. jag? Mm. Det lite, kommer upp för mm. i huvudet och Jag tror att om man bara går runt, hulder om i ett mm. rum och sen när man sätter på musiken då ska man automatiskt börja gå i takt. Eller i alla fall mm. jag skulle nog ganska snabbt falla in i den rytmen som musiken var. Att det, det där är något som är ganska starkt programmerat. Mm. Tror jag i många av oss som ja, man har en fallenhet för anpassa sig då. Mm. Mm. Jag tycker det blir ganska tydligt när, man, när, vi, när vi har betraktat dans och satt oss in och, och inspirerats lite grann av de mm. som har, jobbar med dans, ni och de från Kanada, så blir det ganska tydligt utifrån en hel syn på människa, man brukar prata om med fyra dimensionerna, mm. både fysiskt, socialt, känslomässigt och kognitivt, mm. och det känns som att det blir så tydligt där hur mycket, um, hur mycket man kan åstadkomma, få gjort, men också varför, få svar på varför det kan vara så himla roligt mm. också att dansa. Mm. Um, så, då börjar man fundera på hur kan dans få en lite mer självklar plats i, i vårt liv, i vårt samhälle. Både som en aktivitet i sig, men också tänka utifrån miljöer och platser. Vi har ju eh, utpekade platser för mm. eh, spontanidrott och mm. väl, det kan vara olika saker. V vad ser du framför dig? Får du några idéer, tankar på hur skulle, hur skulle vi kunna liksom underlätta för att det skulle bli mer dans i, i vårt samhälle generellt? Några tankar kring det? Ja, dels tänker jag att människor alltid har dansat och kommer fortsätta. Alltså det, det är som evolutionärt. Vi är dansande varelser. Så är det. Men jag tänker att den absolut viktigaste delen det är att man får möta rörelseupplevelser som skulle kunna vara dans eller dansliknande i en tidig ålder. Och det är ju jättemånga gymnastiklärare som gör otroligt, ett otroligt bra jobb med det. Jag tänker att barn fram till tio års ålder är mottagliga för allt. Och sen börjar det, och sen börjar det bli svårare. Så jag tänker just det att man får positiva tidiga upplevelser mm. av dans. Är det absolut viktigaste. Jag tänker, den, den fysiska miljön för mm. dans, är det någonting du ser där som man skulle kunna tänka på? Anpassningar man kan göra, eller som ni har kan, gjort för att underlätta för deltagande och att våga? Ja, det, det, de, de, jag tänker de flesta barn och unga i alla fall har ju idrottshallar på skolan och de brukar ju lämpa sig ganska väl för dans. Mm. Ehm, I våra danssalar har vi ju faktiskt till och med draperier så att vi kan dra för speglar. Mm. <laughs> och det problemet har man sällan i en liksom, idrottshall. Um, jag tänker att det handlar um, nog mer om att um, att man har att barnen, om vi nu pratar om barn, får möta människor som älskar dans oavsett om det är att man, det finns ju jättebra institutioner och, och museer och föreningar och studieförbund här i stan mm. att man får möta dans både som publik att man får förebilder att man får testa på det och jag tänker att dans kan ju bli som en snäger Nu har vi dans två veckor. Men dans skulle ju kunna vara lika väl uppvärmningen som man gör på idrotten. Det. Eller, alltså det, det, att det skulle kunna vara en ännu mer naturlig del utav. Liksom. Just det. Mm. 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 Jag fick en fråga kopplat till, tillbaka till er resa när ni var en del av utvecklingsprogrammet där mm. och när ni började liksom ta, äh, sätta in ännu mer i det här perspektivet, mm. förhållningssättet fysisk Literacy. Och sen så ner jag funderar på, äm, ni, vi har ju pratat om hur ni använder det utifrån äh, hur ni eventuellt kunde utveckla ett sätt att leda och mm. utveckla aktiviteter och sådär för eleverna. Men, kunde ni dra nytta av det på något sätt i det förhållandet ni har till, ja ni, ra, ni rapporterar ju såklart till, till någon mm. och måste förhålla till saker så. Ni har kollegor mm. i branschen eller i arbetsplatsen och ni har väl kanske några externa förhållanden till. Har, mm. har ni haft någon nytta av det i någon av de aspekterna? Ja men absolut, jag tänker oavsett om det ska handla om marknadsföring eller att kommunicera till ledning eller mm. andra. Så att hitta, få nya ord att beskriva den typen av färdigheter och förmågor och nytt framförallt kanske att, att få lite input också och eh, en liten klapp i ryggen att det här är viktigt mm. och det här är liksom bra för både individer och samhälle kortsiktigt, långsiktigt eh, det ger en lite självförtroende och det ger det är också bra att ha fått lite andra ord. Alltså att det kan vara, vi utbildar på ett dansprogram både de som vill fortsätta med dans professionellt och söka sig vidare till konstnärliga högskolor, men också de som vi hoppas ska kunna knyta skorna när de är 70, ska ha modet att anmäla sig till en annan typ av träningsform eller bara ha lust att röra sig. Alltså att på något sätt kunna beskriva vad är liksom målet för våran verksamhet. och den, ehm, mm. så, så både hur man säger saker och lite pepp. Mm. <laughs> mm. En, en annan tanke jag fick kopplat till ehm, den samhällsutveckling vi har, den vi ser idag, mm. att tyvärr allt fler av våra Yngre kommer mm. på glid och väljer kanske mm. inte spår i livet till en början och vi får det här problemet med gängen och så vidare. Och här i och Umeå har vi varit mm. ganska förskonade men mm. vi ser att vi måste kavla upp ärmarna. Mm. Och då tänker man att den här rörelseupplevelsen som inte minst dans kan mm. stå för, där vi, kan du liksom, vad tänker du där utifrån vilka skills är det vi kan rusta våra unga med om de får vara med i positiva dansupplevelser i sammanhang? Utifrån så här sociala och känslomässiga förmågor. Är det något speciellt ni brukar prata om? Eller, som du tänker på? Nej, men jag tänker att det är hela människan. Att det handlar ju sällan om att jag står och dansar själv. Alltså Det är relation till andra. Mm. Att vara med andra och um, den hänsyn man behöver ta till varann. Mm. När man ska röra sig tillsammans i ett rum. Men jag tänker också att i en danssal så är det ju också andra färdigheter och förmågor som får komma fram. Det ser ju jag gång på gång att det kan ju vara så att, att det är en ungdom som har ganska svårt för sig på svenskan eller matten. Och där det här kan bli en fristad där man upplever här har jag inga begränsningar, så att jag tänker också det där att det kanske finns många situationer där barn och unga eh, känner att de inte duger. Eh, därför att i den situationen så värderas saker som de inte känner att de har riktigt <laughs> lätt för eller eh, ja, så att det är väl att man ser att det finns andra delar av människan som få komma fram. Man kanske inte behöver hävda sig om man har en plattform där man kan göra det på ett positivt sätt. att mm. fint sagt. Vi börjar närma oss och vi ska avrunda den här stunden. Mm. Och utifrån, utifrån vad som hände hos er, är det någonting du vill passa på att lyfta, vad som är på gång i dansvärlden här i Umeå och Västerbotten som kan, kanske också kan vara intressant för de som ännu inte är så eller involverade eller dags engagerade i dans. Åh, oh, det finns massa, massa, massa. Mm. Mm. Jag såg senast idag att det var någon kulturfestival i maj för yngre där det kommer vara mm. dansuppträdande. Eh, men håll, ni kan hålla håll koll på eh, Norrlandsoperan, håll koll på vad som händer på Väven och eh, studieförbunden har vårföreställningar. Eh, vi kommer att börja på Midgårdsskolan nu, ta emot praso om det är sugna ungdomar som mm. kanske vill börja på dansprogrammet i hösten. Mm. Eh, vad finns det med? Vad mer? innebär det? Praso? Det är att man får komma och vara en halvdag okay. och se vad det innebär. Eh, det har öppnat en, eller startat en eftergymnasial danslinje här i stan. Mm. Mm. Eh, och är man lite så där, inte så van vid att titta på dans så, jag tror att det är maj, då kommer Up North Battle. Ah. Eh, urbana dansstilar, hiphop. Eh, okay. Och det är på Norrlandsoperan. Det är en grym tillställning, det kan jag säga. Eh, både för äldre och yngre. Nu har jag säkert glömt en massa, massa, men, men eh, det finns massa. Mm. Ja, Vad häftigt. Ja, man är ju lite innesluten i sin bubbla eller i alla mina flöden och i kontakter så är det mycket idrottsgrejer eftersom mm. jag är en nörd med det intresset. Men det är kul att få höra att det här är bara ett litet urval av allt som mm. är på gång. Så kul att få höra. Ja, men du får knyta ihop säcken Tom med en påtår nu tror jag. Ja, lite påtår, då brukar vi avsluta med att eh, hänvisa till eh, i avsnittsbeskrivningen så kommer det ligga lite min info som vi sa tidigare om det utvecklingsprogrammet ni var med om och med lite annat vi också det mm. skulle finnas där med länkar till kanadensiska exemplet. Till och så där, ja, till deras övning det är. Ja, precis. Och så vill jag också passa på att påminna om att eh, till hösten, för nu är det ju april, eh, då har vi vårt årliga event här i Umeå igen, Change Game 2024, och då kommer vi sätta fokus på eh, kvaliteten i rörelseupplevelse under temat rörelse som räknas. Och då kommer vi titta mycket med hjälp av medverkande talar och på hur vi skapar sådana och vad kännetecknar dem. Och, eh, så färdighetslärning och motivationsförutsättningar. Så mycket av det vi pratar om idag kommer att sätta fokus på, på då. Eh, och det kommer också finnas en länk mm. till det här i men Stort tack för att du kom hit Ingrid. Mm. Och, ja, men tack för att jag fick komma. Kul för att ni också är en, en, en tidig adoptör av det här mm. synsättet och som inspirerat många att ta del av. Det.